filmat ner i halsen, filmat upp i rumpan. Varning, samma kamera. Jag har suttit här uppe och lyssnat på alla roliga komiker och gått upp mig själv och blivit lite rädd för saker. Jag är väldigt hypokondrisk, så att jag satt mer på fass egentligen och kollade bara varför man har typ avlångt huvud till exempel. Det kunde vara cancer tydligen. Och det har jag haft så många gånger. Jag har haft så många hjärntumörer. Nej men det är, du vet, fan, gå och lägg dig. Det har varit cancer i det här huvudet. Jag har röntgat huvudet 3 gånger. Inget cancer dock. Bakfyllda. Det var otroligt. Alltså, jag har röntgat huvudet så många gånger att jag inte får röntga huvudet igen. För då löper jag en risk att få cancer av röntgen. Det är så långt för jag. Det är, alltså, vet, jag har löst det här i och för sig. Jag säger så här, jag vill röntga mig. Nej, Hallberg. Nu är det klart med röntgen. Då är jag löst det. Gå till tandläkaren, röntga tänderna. Glider ner i stolen. Var det någon visdomstand i pannloben på gumman? Så. Nej, men alltså, jag, hela kroppen älskar. Jag har röntgat lungorna, jag röntgat njurarna. Filmat ner i halsen, filmat upp i rumpan. Varning, samma kamera. Ja, det är lite så, där höjer jag ett finger. Börja med halsen, känner jag bara. Senast jag gjorde en sån gastroskopi så var det en liten tant inne i rummet innan mig. Och man bara, det gjorde ont alltså. Du vet, och jag var ju nervös, man hörde bara så... Det spänner! Till fan vad hon kan artikulera med slangen i halsen, tänkte jag. Öppnas och haltar ut en liten tant bara så... De har ju varit uppe och rotat i sätet på henne. Och då ser jag läkaren, då står han där och med kameran och tänker så här... Nu byter han kamera i alla fall. Nej. Det var någon vettextrasa, bara 2 drag så. Så han sa, nu är det Hallbergs tur, sa han. Tryckta ner den i halsen. Smakar rostbröd en vecka efter. Fruktansvärt.